Komikern och skådespelaren Per Andersson berättar en rad anekdoter i sitt Sommar i P1. Han berättar bland annat om ett möte med Paul McCartney, om en cykeltur genom Sverige och om konsten att olla en Picasso. Men det första han gör är att presentera sig själv, och då berättar han bland annat att han har 3 bröstvårtor.